Wow, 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 wow. Välkommen till punkt. Det heter Frankie. Jag heter Samson. Kolla, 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 kolla på den här stjärten. Okej, nu går jag upp för trappan. Som ni ser så spelar vi Fez. Spelare är ordet som vi här kanske kan säga. En sanning med modifikation. Jag tror att du kan klättra på rör. Kanske. Ja, du måste ju där hoppa. Är ju stege, vi kan ta den istället. Ja, finns ju de som gör så. Men finns det något så rätt och fel? Ja, ah, okej, okay. Bara hoppa. Du behöver vrida på den där. Det bara, det finns ingenting här, det är bara klättra. Nej, det fanns ju massor med saker. Kolla, det är tre styckna torn. Du kommer behöva vrida på tornen, för de har stegar på sig. Men jag vet ju inte hur de ser ut förrän jag kommer upp och ser. Okej, okej, okej. Jag tyckte att man såg, men det kanske bara var jag då. Mm, det är bara du. Ja, du säger att du har en steg på den sidan, en steg på den andra sidan. Så den här måste du vrida två gånger. Den här? Ja. Så. Och så klättrar. Klätterli, klätterli. En jättekonstig bön för övrigt. Jag tror att vrid var helt onödigt. Ja, vi kommer behöva ändra en till. Den mittersta måste du vrida här. Om du hoppar ner här. Vrid den en gång. Okej, vrid den två gånger till. Ja, okej. Så. Den här kommer jag ihåg från när du spelade FES för jättemånga år sedan, känns det som. Det släpptes inte för jättemånga år sedan. Men det känns som att det var jättemånga år sedan. Men vad hoppar du inte? För att jag tänker att jag kan gå där. Okej, du kan inte gå där. Hoppa. Jag tänker inte gå där. Bra. Bra tänkt. Jag tänker vrida nästa gång vi kommer längst. Du tycker att de där råttorna är snyggare än ormen vi såg i förra avsnittet? Dels för att den gnider sig lite sexuellt mot golvet. Till skillnad från en orm då, menar du? Ja. Ormar är pretentiösa as. Jag vet inte vad jag tycker. Hoppa upp på den här stegen nu. Och vrid. Och klättra. Jag har ingenting. Jag tycker bara ormen kändes. Det kändes dålig. Ja, du behöver inte gilla ormar om du inte vill. Tack. Det är snällt. Alltså, jag har ingenting. Jag tycker att ormar är som, alltså, i verkligheten är ganska charmiga. Jag får mig osäker att tänka på. Jag tror att det är en sån gammal smurfkassett där det kommer in ormar. Vadå, i kassetten? Alltså i sagan? I berättelsen. Okay. Gud, jag bara, va? I verkligheten? Nu, jag ska bara gå in. Jag går genom dörren, för jag är slut. I det här smurfavsnittet i alla fall så dyker det upp en orm, eller flera ormar. Och då säger just en av smurfarna, ormar! Och jag vet att just det där specifika udda sättet att säga det på verkligen hängde fast med mig länge. Du kan vrida. Mm-hmm. Ja, men vrid då. Kulish. Och så hoppade jag upp. Men frågan är ju vart? Rakt upp. Ja, jag såg inte kanten. You didn't see the cunt. Just because you have a cunt doesn't mean you can see the cunt. Väldigt sant om man är tjock. Då får man använda spegel. På tal om fittor för övrigt. Har du en fitta så, och inte har sett den, passa på, titta på den. Lägg den med en spegel, titta på din fitta. Jag skulle precis fråga dig, är det en grej som tjejer gör generellt? Att man så här, jag vill titta på det. Ja, och se alltihopa. Det mystifierar könet. Det är jätteviktigt. Det mystifierar. Vad sa jag då? Det lät som du sa, det mystifierar könet. Som att det vore någonting bra. Nej, utan, alltså... Hur många varje tänkte du snurra där? Nu tänker jag på fittor här. Så att det kan bli många. Hoppa, en gång, rakt upp. Vilken del av rakt upp var svår att förstå? Så, nu står du så högt upp som du kan komma. Tänker du köra jättesafe? Det tycker jag är en bra idé. Jag vet inte vad som händer. Du står ju på en som vrider sig också. Men jag tror att jag behöver hoppa lite. Bara vrid ett kvarts varv bara. Så. Ja, men fuck this. Nu gör vi det. I'm doing it live.
Stackars Bill O'Reilly, han kommer aldrig få glömma hans. Bill O'Reilly, det är inte synd om den äckliga gubben. Ja, men på tal om fittor, han är inte en, för jag gillar fittor. Men ja, det är viktigt att titta på sitt kön. Men hur ofta tittar du på din snopp? När jag kissar åtminstone. Ja, men vi kan ju inte, alltså, det är inte lika naturligt att se sitt kön när man är kvinna. Nej, det är ju inte lika externt. Nej. Kan man säga. Men man måste ju också kunna, alltså, saker kan ju vara fel med det. Man behöver kunna, lite som typ att undersöka tuttarna för att man, tuttarna, boobies, för att inte ha cancer. The tatas. Pupper på norska. Du måste liksom lära känna din egen kropp. Det är jätteviktigt. Door! Hello door, I'm going to enter you. Orm! Sluta, var så arg. Nej, men ja, den bara så nu skrattar åt mig. Ja. Oh my god. Kan du vrida in den? Du kan inte. Hemlig dörr, såg du hemlig dörren? Nej. En till. Där kom vi in. En till. Hemlig dörr. Oh my god, I'm taking it. No you're not. Man kommer från ett annat håll. De där dörrarna är sjukt ospännande. Bara gå ut. Ja, det är alltid så här, hemlig dörr. Sen när man kommer, man kommer hit. Det är alltid så jag har känt man, genom, man går igenom sådana där. Det är ju mer en genväg än en hemlig dörr ur den traditionella aspekten. Ja. Jag säger upp och tar transportören. Bra idé. Sämre genomfört. Jag tror att vi måste gå ner och runt. Det är sant. Är det verkligen sant? Jag vet inte, men jag tror det. Ut på trädet och sen... Ser du hur sakta han går? Då blir jag rädd att det är någon bugg igen. Varför går du så här långt ner för? Du sa ju att jag behövde gå ner. Alltså ut på trädet. Jag gjorde ju det. Ah, skitsamma, gå vidare. Här, du! Mm. Här är en sån här. Hemlig dörr. Den kan jag inte heller ta. Men vi vill ju upp till toppen. Just ja, hit ska vi. Ormjävel. Jaha, men tänk, det var en dörr du inte har gått i. Va? Var det? Ja, kan jag gå tillbaka, bara hoppa ner igen. Bara droppa. Ja, men jag försöker, ormen förvirra mig. Jag skyller allt på ormen. Alltså på riktigt. Ja, okej, skönt. Fast ändå inte för ormen här. Men ja, din helt omotiverade rad. Det är inte omotiverat. Jag tycker du ska sluta kalla folks grejer för omotiverade. Du är omotiverad. Må så vara, men ormen är inte det. Kanske. Kanske inte. Vad skulle du säga att det här är för typ av rum? Ett ombytesrum? Ja. Du för övrigt. Mm-hmm. I'm Batman. Men du glider mig inte runt på skåp typ i Arkham Asylum. Det tänker mig inte. Det är biblioteksskåpen. Ja, lite. I'm Batman. Taking it all. Taking them all. Det är inte Pokémon, Frankie. Udda blandning. Batman, Pokémon. Är Joker hans Pokémon? Så typ så här bad guys. I gotta catch them all. Det är bara för jobbigt att tänka på. Jag vet inte vad jag tycker om hela. Du gillar det. Jag gillar inte Pokémon. Nej, men vi gillar inte Batman heller. Så det... Jag gillar ju Batman-serier och Batman-spel. Men var det dit du skulle? Vi skulle väl igenom den här, det var ju det vi skulle. Ja, men varje kvartsvalv har ju olika delar. Du vill ju till regndelen. Portalerna kan ju ta dig till alla platser. Jag tror man behövde komma till lokalhub och därifrån. Nej, varje... Titta, där är en, vrid. Där är det regn. Okej, jag hade uppenbarligen inte fattat hur de där fungerade. Det är lätt hänt. Men nu vet jag. Jag kan räkna, jag kan hitta. Nu är det bara läsa kvar, sen har du hela kittet. Mm. Nu har vi dock ett litet problem. Jag har ingen aning om vilket rum som är ugglerummet, så jag tycker vi måste nog kolla på kartan faktiskt. Mm. Så fram med, jag höll på att säga kartongen, men... Du kommer till en från det här rummet och det ska vara en bild på en uggla på previewen. Men du var ju där. Ser du inte där? Lilla rummet ute till höger. Där. Det här är vänster. Men det där är en uggla. Eller en dödskalle. Ja, ugglan är ett rum som inte är guld till höger.
Ser du det? Där. Där, ja. Och du kommer åt det därifrån, från rummet vi är i nu. Jag har för mig att det är en bit längre ner i rummet. Ja, det är nog inte så svårt eftersom vi typ är... Kom ihåg nu att inte gå in i dörrar förrän du vet. Det kan vara högst upp också. Jag säger, det... Det är lättare att gå högst upp här. Ja, jag tänkte jag hellre klättrar uppåt och sen går ner igen. Du ska bara rakt ut, du klarar hoppet. Det är inte den där, tror jag. Du måste stå på dörren. Inte den. Upp på taket. Jag tror i alla fall att det är här, via de här regnplattformarna. Kan ha fått fel. Men vad är det här för plats? Om du, ja, det syns som du är ett kvartsvarv. Men men jag ska hoppa tillbaka hit och hoppa. Ja, du hade ju bara kunnat hoppa rakt upp, men skitsamma. Men nu ska vi inte göra det enkelt för oss här. Okej, du når plattformen som är i regnet ute till höger. Om du tar några steg innan du hoppar, men skitsamma. Vi tar den långa vägen. Det är också coolt. Det är jättecoolt. Det är som det är den nya... Det nya svarta. Jag läste faktiskt en trendanalys idag. Det stod där att ta den långa vägen. Det är alltid att föredra. Sa de också att det var coolt att göra det? Eller var det liksom bara... Ja, more or less faktiskt. Det stod till och med alltså, så här, gör som Frankie. Ja. Är det sant? Alltså jag blev... specifikt, de outade mig. Fan vad coolt. Ja, så jag blev ju lite chockad. Jag tänkte så här, hur har de koll på det här? Men det var ju bara att göra som de sa då. Ja, jag håller med. Men vad sa vi om att gå in i dörren utan att kolla? Som skam så får du vänta tills imorgon innan vi går vidare. Det ser en uggla i bakgrunden.